Hallå och välkomna till en ny video, och det är en stor dag, eller hypad dag för mig i alla fall. Det är Splatoon 2 som har släppts idag den 21 i sjunde, så kom den ut. Som ni ser så betalade jag 499 kronor på den för oss Elgiganten, som jag tror är den billigaste, i alla fall idag var den det. Så jag passade på, så vi kan väl börja med att unboxa den här. Så får vi se vad som ryms i kartongen, vad det är för design på den och lite annat. Så här ser framsidan ut. Det har väl varit mycket reklam som har sett ut liknande en vanlig sån här röd baksida på den. Och här har vi lite information på engelska om vilka nya grejer som har kommit till. Nya kartor, nya kläder, nya vapen som skiljer sig mot Splatoon 1. Så kan ni pausa och läsa upp om ni vill. Här ser vi hur många man kan spela. Och 7 års ålderskräns igen. Men vi öppnar väl upp och kollar hur den ser ut inuti. Så här har vi lite mera art eller konst de har gjort om spelet. Lite på japanska ser det ut vara. Och sen har vi själva där Splatoon 2 Salmon Run. Eller Salmon, jag vet inte. Eller det kanske inte är japanska, det är något annat. Det är typ någon på konstiga bokstäver. Men vi kan ta ut den här också och spana in hur den ser ut. Den här lilla disk eller memory cardet. Så här ser konsten ut på den. Splatoon 2 och sen en karaktär där. Baksidan. Så vi kan koppla in den också in i Nintendo Switchen, så får ni se hur det funkar och ser ut när man har kopplat in det här spelet. Så vi kan börja med att låsa upp den här. Så tar vi och stoppar in memory cardet som ni ser. Supersmidigt att bara. Ska vi se hur det funkar. Så ser ni, så dök den upp på en gång där. Det är typ på en gång så man slipper vänta. Så här har vi den. Så startar man upp det och man måste till och med ladda ner en uppdatering. Eller man kan nog starta innan, men det är bäst att göra det. Så jag kommer göra det, så får ni se lite mer gameplay-videos i kommande vecka tror jag. Vi får se. Så jag har lite mer gameplay-videos redan från den här eventen innan releasen som ni kan kolla in, som jag länkar till. Men tumma upp om ni vill ha mer videos, unboxings. Prenumerera jättegärna, så hörs vi imorgon igen. Hej då!